Hej mina vänner! Idag tittar vi på svenska fraser och det handlar om komplimanger. Komplimanger. Komplimanger är snälla saker man säger till andra personer så de blir glada. Jag kanske säger så här till en kompis. Så fin du är i håret. Vilken fin tröja du har. Vad fint du skriver. Du dansar väldigt bra. Sen finns det komplimanger som har lite med kärlek att göra. Om du ska flörta. Titta, vi skriver flirta. Men vi säger flörta. Det är om det är en fin tjej eller fin kille. Du vill säga något snällt till. Eller en man eller kvinna. Man kan säga, du är fin. Jag tycker du är snygg. Du är så vacker. Här är mycket kärlek. Du har vackra ögon. Du har ett fint leende. Man kan också ge komplimanger för matlagning. Om jag lagar mat till mina vänner, då blir jag glad om de säger någonting snällt om maten. Man kanske säger, du lagar så god mat. Du är duktig på att laga mat. Det var jättegott. Så duktig du är på att laga mat. Tack för maten. Det var jättegott. Man kan säga snälla saker om andras barn. Jag har 3 barn. Och om någon säger någonting snällt om barnen, då blir jag som mamma riktigt glad. Här är komplimanger, lite exempel på vad man kan säga om andras barn. Åh, så fina barn du har. Så söt dotter du har. Din son är jättebra. Det gullig. Vad duktiga barn du har. Oj, så artiga barn du har. Vilken snäll dotter du har. Det finns ju miljoner med komplimanger. Här kommer lite andra komplimanger. Vilket vackert hem du har. Du har jättefina gardiner. Var har du köpt dem? Oj, vilken fin bil du har. Du är så snäll. Du är en bra kompis. När fick du en komplimang sist? När gav du en komplimang? Igår sa en elev till mig att du är mycket bra lärare. Och då blev jag glad.
Sen gick jag hem. Och min yngsta son, han sa till mig: du är världens bästa mamma. Och då blev jag väldigt, väldigt glad. Hej då!